Hejsan och hjärtligt välkomna. Då har det äntligen blivit dags för Hanna Kulls examenskonsert. Hanna och jag har känt varandra i 4 år. Men det känns som igår när vi började i ettan tillsammans. Vi blev snabbt vänner och det dröjde inte länge förrän Hanna hade blivit min allra närmsta vän. Vi umgicks väldigt mycket den första tiden och vi kunde prata om vad som helst med varandra. Men under maj 2012 så lämnade hon mig för Henrik. Vi är dock fortfarande väldigt nära vänner och hade det inte varit för Hanna så hade jag inte stått här nu. Hon har hjälpt mig genom svårigheter de senaste åren som jag är oerhört tacksam för. Hanna har valt att kalla sin konsert för Det här är mitt liv. Och på baksidan av programmet som ni kunde ta där utanför har hon valt ut en dikt av Melissa Horn som verkligen passar in. Hanna är en fantastisk musiker som brinner för sin folkmusik och är ute och spelar och sprider musiken runt om i Värmland och Sverige. Jag minns några veckor in i vår första termin tillsammans här på Ingesund när jag skulle ha en så kallad speldejt med Hanna, som hon själv uttryckte det i onsdags den här veckan. Jag är inte själv folkmusiker, men jag ville gärna lära mig några låtar och utveckla min förmåga att lära mig låtar på gehör. Så vi bestämde att spela tillsammans några gånger. Både för glädjen av att spela tillsammans och för att jag skulle få lära mig lite folklåta. Tyvärr blev detta av endast en gång. Men jag hoppas att vi ska kunna ta upp det nu igen när hennes konsert är över. Ja, vad är det man brukar säga? Bättre sent än aldrig. Nu hälsar vi Hanna och hennes medmusikanter välkomna in på scen med en stor applåd. Thank you.
Tack så jättemycket. Och välkomna hit till min avslutningskonsert. Det här är bandet Lera. Ett av de banden som ni kommer få höra ikväll. Det är flera olika små konstellationer som ni kommer få höra under tiden. Och alla speglar olika delar av mitt liv. Vi ska fortsätta med en låt som jag önskar att jag hade skrivit. Det här kommer att bli en av de absolut finaste låtar som jag vet. Och det är en låt som min vän Per Kunze har skrivit. Och den heter Bullen och han skrev den till en vän. Min önskan var då att jag egentligen hade skrivit den, som sagt. Men jag får ta tillfället i akt och spela den till honom ikväll istället. Thank you.
så är det dags för gubbduo. Och det är inga vanliga gubbar det handlar om. Och den personen vi ska presentera fram som ska hjälpa mig med det här är Maja. Här har vi Maja. Det finns två sätt att presentera Maja och den här låten och hennes insats. Den ena tycker hon inte så jättemycket om och den andra tycker hon mer om. Men jag tänkte att jag berättar båda. Och den första är då att som ni ser så ska Maja spela fiol. Och hon började spela fiol ett år innan mig. Och var en av dem som gjorde att jag började spela fiol, för jag hörde henne på midsommar. Nu är Maja skitnervös. Och den andra versionen på det här är då att det var ungefär samma stund som hon nästan slutade spela fiol. Hon spelar egentligen cello och sjunger mest. Och anledningen till att hon ska spela fiol på den här låten är för att båda våra fioler har riktiga gubbhuvuden. Gubbhuvuden, sa jag. Det går att titta på senare i pausen. Nästa konstellation ni ska få se är ett av mina första band. Vi heter Valurej och vi har ju spelat länge ihop, men vi bildades med namn för att jag skulle göra mitt projektarbete i trean på gymnasiet när vi spelade in en skiva.
Och nu har vi också fått upp Ebba på harpa. Det ni kommer få höra nu är en visa som vi lärde oss av Mia Marin för en massa år sedan. För jag och Maja har varit på Edane-lägerna, som det hette förr. Där man är en vecka i Sandvikengården Edane och spelar folkmusik. Med de absolut bästa lärarna kan tänka sig att ha. Andra låten heter Värmlandspellik. Den är trall.
för er här från Ingesund som inte känner Maja och Ebba, så kan jag tillägga att vi är nästan släkt. Eller vi är släkt, vi brukar säga att vi är släkt. För deras farmors kusin är kusin med min morfar. Så det är därför vi är lite lika. Så. Vi ska göra någonting som skiljer sig lite grann från resten av musiken här ikväll. Och det ska bli en sång. Inte av mig, utan av Maja och nu också Kalle kommit upp på scen. Det är också så att här på Ingesund så får man ha fler än ett instrument. Och det kommer ni också få se lite smakprov under kvällens gång. Och första inslaget kommer komma nu också. Jag är trött, jag är led på fabriken. Jag vill hem till jordhöjt bo, till min koja vid blodstensmyren, vid de gröna gömmernas ro. Jag vill leva på bröd och vatten, om jag endast strax får byta allt gasljus och larm mot natten, där timmarna tysta flyta. Jag vill hem till dalen vid Paiso, till det gräsiga kärret vid sol, där skogarna murgröns mörka står i ring kring mossig mor. Där starrgräs i ånga växer och källor som aldrig sina, och där växer väva i jorden sina rötter silkesfina. Dalen vid Kango, där djungeln står brinnande röd, som ett trots i flammande lågor framför höstens hotande död. Där fjärilar färggrant glada på mjöliga vingar sväva, och där svällande myllan gräva. Jag vill hem till det fattiga folket som svettas i sommarens glöd,
som vakar i bittra nätter i envig mot kölånet. Jag vill dit där molnen går tunga under skyllar stjärnor fina och där olycksforsarna sjunga i takt med visorna mina. Jag vill dit där molnen går tunga under skyllar. Prata här inne. Jag flyttar mikrofonen den här gången. Vi har kommit fram till sista låten före paus. Det kommer bli 10 minuters bensträckning för att jag ska få andas lite. Och innan det så blir det dags för Lera på scenen igen. Och vi kommer köra en låt som heter Kommer från Kongsvinger. Och det är en traddlåt. Jag lärde mig den mitt första år här av min fjolare jag hade lov, Mats Berglund. Och nu skrattar Maria här i publiken. Hon gick också det året. Ja, hon skrattar åt det. Men det var lite kul, för vi fick testa att spela den här låten i alla möjliga taktarter. Alla olika polska taktarter. Och nu har jag tagit det här till ytterligare ett steg längre, vilket ni kommer märka efter ett tag i låten då. Inspiration till arret, eller inte ens inspiration, det är taget rätt utav. Och det är ett arr som sver en folkmusikgrupp. Kör! Så efter den här så blir det 10 minuters paus.